Dag två på vloggveckan och den här blir jävligt sent startad. Nu får jag en äcklighet flyga in här. Klockan är liksom 3:15 och jag vaknade för typ en timme sedan. Så ja, jag har varit igång idag. Så att jag har liksom varit ganska död idag om man säger så. Alltså jag vet inte ens vad jag vloggade igår. Alltså jag tror inte ens jag gjorde det. Så jag tror den kommer lite såhär 5 minuter lång. Men i alla fall, dagens plan är det att jag nu ska chilla bara. Och sen, alltså jag har typ slagit i min nagel. Det är skitont verkligen när jag rör såhär. Sen ska jag kanske träffa Emma. Och sen ska jag träffa Jennifer för att Jennifer ska sova hos mig. För imorgon tar vi sommarlov. Och då måste vi till skolan och grejer. Så att det blir bara lättare om hon sover här. För det är närmare till skolan då. Plus att hon har ingen bil och jag har en bil och då kan jag köra. Bra. Bra planerat tjejer. Jag vet inte fan vad vi ska göra. Men jag tycker fan inte vara ute tidigt. Höll jag på att säga. Jag tycker inte vara ute inte tidigt. Nej, jag tycker inte vara ute inte sent med det. Gud, min talförmåga är borta idag. Utan jag tänker vara ute sent. Som fan ska jag vara sent ute. Det kommer bli en ganska chill vlogg. Det är en söndag liksom. Seg som fan. Imorgon kickar sommarlovet igång. Så då får man ju hoppas att man hittar på något kul, va? Men ja. Det här är min outfit. Mitt rum är typ redan stökigt. Så bra. Det är morgonrock bara från Mad Lady. Aj! Dagens outfit, det är en mjukiströja från Mad Lady. Det är så här filt, den är jättemysig. Och sen har jag Emmas byxor på mig. De är, alltså de här är så fucking sköna, det är helt sjukt. Alltså ser ni på det här? Man kan ju för fan göra vad man vill med dem, alltså. De är så jävla sköna. Så att jag ser inte så jävla uppklädd ut kan jag säga. Men helt ärligt, alltså jag orkar inte bry mig, känner jag. Och jag hade ju på mig en kofta igår. Tror fan att det ligger någon jävla ägg i fickan. Kolla, det är liksom äggskal. Men vad fan, man ser inte. Där, för fan. Alltså what the fuck. Och jag har ingen idé om när det skulle kunna liksom kommit i min ficka. Alltså jag fattar ingenting. Jag är så jävla lost. Men jag ska städa mitt rum nu lite så att det inte blir så stökigt som det alltid blir. Och bädda sängen ska jag också göra. Och klockan är 16:30 så jag har verkligen inte gjort någonting. Jag har bara suttit liksom i mitt rum och typ lökat för att jag mår idag. Och det är typ ganska bra väder så att det är kul. Men i alla fall, jag ska inte ut fan eller. Men vad fan skulle jag säga? Men jag, vad fan skulle jag säga? Nu har jag glömt alltså åh. Jo, jag ska träffa Emma klockan 18 och vi ska typ käka någonstans. Och sen ska jag träffa Jennifer lite senare, kanske runt 20. Och då så ska vi sova hos mig sen, för att imorgon har vi då skolavslutning. Vi skulle haft 11, men de flyttar fram till 8, så vi får lite längre sommarlov. Eller nej, det får ju inte jag då. Alltså jag är så ärlig. Jag F-ade 2 av mina kurser. Så jag kommer behöva gå på restvecka. Alltså, hur fan. Jag F-ar biologi och sällskapsdjur. Och alltså, biologi hade jag A i nian. Alltså fattar ni, det är inte något fel på mig. Det är något fel på min lärare. Eller inte lärare, men det är något fel på uppgiften. För att alltså, jag kompletterade. Det var den jag satt med. Typ så här. 2 veckor satt jag med den. Jag kanske lämnade in den 5 gånger. Jag gjorde om den 5 gånger. Jag fick F hela tiden. Så att jag är så jävla sur. Alltså, usch. Jag blir så arg när det bara... Du har F i kursen. Jag bara, ursäkta. Jag kompletterar 5 gånger. Kan du i alla fall säga vad jag ska göra då? Men nu ska jag bädda min säng. Jag pratar med Jennifer. Ja. Jag ska typ redigera lite, jag kommer inte hinna så mycket men lite grann. Från gårdagens vlogg, för om jag ska kunna hålla i den måste jag redigera typ regelbundet. Så att ja, det måste jag göra nu. Ja, det här är min outfit då. Jag har typ bytt 500 gånger men jeans från Junkyard. Skor från Nike. Väska från Nelly. Tröja från Chiquel. Och väst från Moncler. Och armband från Valentino. Och jag har ingen smink. Så det här känns lite konstigt. Men att liksom ha sådana här kläder när jag är ofixad i ansiktet. Men i alla fall. Vi redan visar dina naglar. Kolla vad fina. Vart har du gjort dem? Där. Ja. Jag ska göra nya snart. Jag har typ 7 veckors utväxt. Det är helt sjukt. Men ja. Matchy. Vad ska du göra idag då? Jävlar vad matchy vi är. Bara... Nice, vad gjorde du igår? Spelade fotboll? Jag har spelat matchen också. Vann ni? Idag vann. Och igår också. Bra. Först har vi pizzasallad och vitlökssås. Jag tog zero, vad tog du? Ja, och sen beställde jag en oxfilé pasta. Och Emma var inte så hungrig. Nej. Men jag orkar typ ändå inte hela den. Så att vi kommer säkert dela. För det är fan det bästa man kan ta. Men alltså jag tar aldrig pizza. Nej, bara pasta. Mm. Jag älskar pasta. Speciellt amigos. Det är fan sjukt bra. Mm. Recommend. Kolla på det här. Så bra. Fy fan vad gott det här är.
Helt sjukt. Jag är så sjukt trött. Jag har nu lånat av Emma och vi snackade bara, vi åkte runt och sådär. Och sen käkar vi ju jättemässigt. Och nu står jag utanför Jennifer och väntar på henne. Och jag vet inte vad vi ska göra. Alltså den här vloggen kommer bli jättekil för att jag har ingen aning. Jag har inget planerat. Alltså jag är så trött. Jag tror inte ens att någon fattar hur trött jag är. Jag vaknar liksom 2:20 idag. Men någonting kommer vi väl antagligen hitta på. Vi kanske träffar några kompisar eller någonting. Spela kort och bara chillar för att jag pallar fan inte ut och röja nu. Seg söndag. Jag har inte träffat Jennifer på ganska länge. Ganska länge. Typ så här en vecka. Alltså det är jätteskönt väder ute, men det blir jättevarmt i min bil. Mitt hår är lite hejvilt också. Hallå! Vi har bara varit hemma hos mig lite nu. Nu ska vi träffa Felix, Maxi och Emil. Ja, så vi ska till Donken. Ska vi möta oss där, får vi se vad vi hittar på. Kommer säkert bara åka runt i bilen. Och jag är fitt trött. Så jag kommer sova i bilen. Nu är vi på Hemköp. Och Bella ska köpa... Fine, då har du. Ja, kaffe latte. Ja. Yeah. Vad ska du köpa? Jag ska köpa PK. Jag köper 4 stycken. Aj, jag hatar dig. Men Bella, fan vad jobbar du är. Vad vill du ha? 4 PK. Aj. Nu kommer Felix åka bakom oss här. Ja, och vi ska typ rulla hem till mig nu. Och inte göra ett skit. Vad kul. Ja, när ska vi upp imorgon? Vi har skolat först nu i 9. Jag kommer typ gå upp till 10:08. Jag kommer aldrig vakna imorgon alltså. Nej, jag har fan aldrig gått upp så här tidigt alltså. Nej. På 3 månader liksom. Men jag vet, du kommer väcka mig och jag kommer somna om, det vet jag. Jag gör alltid det. Okay. Och sen kanske vi träffar några kompisar typ, lite snabbt, som har varit på studentfirande. Grattis till er. Ja, för fan jävla kungar. Tråkigt att ni fick fira det som ni gjorde. Ja, för fan. Usch. Det är faktiskt tråkigt. För att vi går till tvåan. Alltså, nej, alltså det är helt sjukt. Vi är, tvåan. Vi är så här korta liksom. Ja, alltså vi ser ut som bebisar. Ja. Jag fyller 18 om ett halvår. Ja, jag har inte ens fyllt 17. Vi har kommit hem och vi ska iväg igen. Käka Donken med Wilmer och Jocke. Och klockan är 12:15 och jag har redigerat och allt. Hur mår du? Vad mycket jag vloggar. Nej, jag vloggar inte ett skit för att jag vågar inte vlogga. Alltså jag känner ju dem skitbra liksom, men jag är ändå fegis. Men hur mycket är klockan? 02:40. Ja, och vi är hemma nu. Vi ska upp liksom 07:45 har jag ställt klocka. Och vi ska ta upp en väldigt viktig fråga nu här. Man vet liksom att Jennifer är en part of the family om hennes tandborste är bland hela familjens. Mitt hår alltså. Ja, men mitt. Ska jag färga mitt hår blått i Halmstad? Ja. Alltså helt blont. Va? Ska jag göra det? Ja. Okej, okay. Ja, så att vi har fått jättemycket frågor om vi bråkar. Och vi löste allt idag. Ja. Vi bråkade om min telefon. Nej, vi har inte bråkat. Alltså... Åh gud, jag är så still. Jag är jätteblek, ser jag. Nej, men vi har faktiskt inte bråkat. Så vi har bråkat en gång, men det var ju fan 100 år sedan. Ja. Nej, okej, det var länge sedan. Ja. Nej, men jag vill ju inte ta sig. Men det har ju vi löst sedan 100 år tillbaka. Ja, men löst. Löste det samma dag. Så att vi har inte bråkat om det, tror jag. Mm. Jag vet inte varför folk frågar det. Men det är ju för att vi inte hänger lika mycket typ. Ja, men alltså så här, vi båda har alltså mycket vänner liksom. Mm. Man måste hinna och vara med alla. Och jag vloggar ju inte, och hon vloggar ju inte varje gång vi är med varandra. Exakt. Men vi har inte bråkat. Bråkar vi så kommer jag hänga ut henne. Nej. Ja, exakt. Hur fan ser man ut? Ja. Men alltså, jag ändrar samma, så är det här. Mitt fula hår. Dock har jag typ lila undertonen. Just det. Så vi kommer ju inte gå för färga blått. Just det. Kolla hur jävla mörk min utväxt är. Alltså egentligen. Tänk att vi skulle typ ha lika färg på håret. Alltså om jag ser ut? Jag är så blind. Jag vet, om jag aldrig hade färgat det. Ska jag färga brunt nu? Ja. Nej. Och jag färgar blont. Nu är jag jävla såhär kräm i ansiktet. Men jag tänkte bara säga godnatt i alla fall. Klockan är 3. Vi ska upp om 6:54. Vänta, 7:54. Ja, 3. Nej. Någonting timmar. 3:30. Och fy fan. Tagga sova en timme natt. Tagga sommarlov idag. Jag säger godnatt här i alla fall. Vi syns imorgon.